Var är det folk som på andens bud bland människor samlar en skörd åt Gud? Han själv har oss bjudit till verket kom, och ingen får tveka och stilla stå. Vem går idag? Vem vill gå med? Vem tar nu sin plats i skördemännens led? Vem samlar in för faderns hus? Vem skall få lönen i fröjd och ljus? Guds folk ut på gator och gränder gå, så alla kan bjudning till bröllop få. Kom ingen förbi medan än är tid att bjuda dem hem till en evig frid. Vem går idag? Vem vill gå med? Vem tar nu sin plats i skördemännens led? Vem samlar in för faderns hus? Vem skall få lönen i fröjd och ljus? Nu fälten har vittnat kring jorden vid, och världen den väntar på skördens tid. Men ännu är de som går ut för få, fast skarornas räddning beror därpå. Vem går idag? Vem vill gå med? Vem tar nu sin plats i skördemännens led? Vem samlar in för faderns hus? Vem skall få lönen i fröjd och ljus?